Det är ett jättetråkigt besked tycker jag personligen. Jag fällde en liten tår i bilen på vägen, in till radiostationen i morse. Men Janne var en... förutom att man såg honom på tv och i filmer och på alla möjliga sätt uppskattade honom som skådespelare, så var det ju så att när man träffade honom, vilket jag gjorde då ett antal gånger genom livet, så var han så otroligt generös och varm och kärleksfull, och jag skrattade alltid på alla möjliga sätt. Och på senare år har han ju haft väldigt stora problem med hälsan och har ju varit nära att dö flera gånger, vilket han gärna skämtade om också när man träffade honom. Så att det är en väldigt tråkig nyhet. Jag ser ditt inlägg här på Twitter, Rickard, där du skriver om Janne Loffe Karlssons bortgång och fina varma Loffe som alltid bjöd på skratt och kärlek när vi sågs. Vad kände du själv när du hörde att han inte finns med oss längre? Nej, men jag blir ju lite ledsen. Han var så otroligt varm och generös när man träffade honom. Vi var inte personliga vänner och vi umgick inte privat på det sättet. Vi sprang på varandra ganska ofta. Och det är alltid tråkigt när sådana fina människor lämnar. Så det är en förlust för oss som blir kvar. Vad tänker du om hans karriär? Oerhört lång, väldigt mångfacetterad. Vad kan du säga om den? Ja, han var ju musik. Han var ju trummis från början och spelade ju musik. Och på något sätt snubblade han in och i skådespelarvärlden och snubblade in i programledarvärlden. Han blev ju så otroligt omtyckt vad han än gjorde. Så att det var inte så konstigt egentligen att han hade sån framgång som han hade. Men han var en väldigt generös och härlig människa. Men kan du berätta lite om, det är så många filmroller, det är knappt att man kan räkna upp alla filmroller, tv-roller, teaterroller som han har gjort. Någon särskild film eller tv-serie som du minns honom för mest? Ja, jag minns honom nog mest för det han slog igenom med, alltså, någonstans i Sverige. Jag var ganska ung, men jag gillade den typen av historiska beskrivningar och... Och i början på 70-talet där så är det nog det jag minns honom mest för. Och sen har vi också sett honom i många filmroller som Göta kanal, Repmånad, och han var också programledare för många underhållningsprogram i tv. Och jag tänker hela den här, alltså att han hade så många olika projekt i sin karriär, speglar det på något sätt hur han var också som person, alltså den här nyfikna, orädda personen som gav sig in i nya projekt hela tiden? Men han var ju bara en levnadsglad människa. Han tyckte om att leva, han tyckte om att vara med människor, han tyckte om att umgås med människor, han tyckte om att bjuda på sig själv, han tyckte om att få folk att skratta, att få folk att må bra. Så att det var ju liksom den han var. Så att det var han både privat och på scenen. Så att det är inte alls konstigt på något sätt att han fick framgångar, och det var han väl unt. Varenda framgång han hade var han verkligen väl unt. I vilka sammanhang kunde han få dig att skratta? Berätta om något möte som det minsta. Eller vad ni gjorde tillsammans där han bjöd på humor. Nej, men på senare år så har jag ju sprungit på honom i lite olika välgörenhetssammanhang. Om man har spelat golf till exempel för att samla in pengar till någon barncancerfonden eller något liknande. Och varje gång så att säga vi träffades så blev det alltid något form av skratt eller något form av... värme så att säga. Det behövdes inte mycket för att det skulle börja skrattas på något sätt. Så att jag tycker väldigt mycket om honom som person.